Är vi ner för bara eller? Ja. Det var jättemycket. Ja. Nu tar jag med dig så mycket grejer då. Det här är för det snart. Jag vet. Det är rätt, aha. Ja. Här då. Så. Nu ska jag... Jag får gå med in. Går det bra? Men du har alltså väskan har en handtag att ta i? Jaha. Eller? Ja, då har jag. Ja, då tar det som en vanlig väska. Det var bättre va? Så. Ja. God morgon och välkomna till en ny underbar dag. Som ni såg så börjar dagen med en körning till Ria kyrka för att Maja och Marcus ska få körläger tills imorgon. Så att de har möjlighet skjuts med grejerna och så. Ny dag gryr, nya möjligheter och det är... Ja, det är sol idag men det är lite gråa fläckar lite sådär. Men det löser sig nog. Det blir nog fint väder idag. Förhoppningsvis. Och sol. Så vi kör vidare. Vi kör på. Ny dag, nya möjligheter. Vi gör så på. Nu ska vi åka till Kungsbacka och hämta en cykel för Elinor. För hennes var ju skrot. Och det var en grej i morse också som jag glömde berätta. Jonathan kom in och så hade han gjort en madicken. Fast han hade inte en ärta i näsan. Han hade en snäcka. Eller pärla. Som de hade... Marcus hade börjat pärla i sin säng i morse. Så han hade en pärla uppe i näsan. Det var lite svårt att få ut men vi fick ta en pinsett. Tur att han gjorde... Då hade han ju försvunnit upp i hjärnan något kanske. Men nu åker vi till Kungsbacka istället. Följer ni med? I det hållet där vi går ut där borta. Det hållet så. Kom. Ja, ska han ha en rosa? Ska han ha en rosa sittdyna? Nej, men han säger att inga tar det. Det är alltid ljud från min telefon när jag filmar. Kom nu Jonis! Nej, den ska vi inte leka där inne. Usch, smutsigt. Det här är fina cyklar. Kan du låsa upp? Du har ju nyckeln då. De har jag. Har du låst huset? Nej, men ska vi låsa in Klara då eller? Ja, hon låser själv när hon åker då. Nej. Jag tror man att frugan la på pengar på automaten och så. Hon försvinner och inte väntar på oss, det är ju bussigt. Vi går själva istället. Ja, ja, det löser sig. Hallå gänget! Hallå, jag tänkte vad bra du la på pengar på automaten och så bara du försvann. Ja, men vadå? Ni behöver inte lägga på, ni, vi skulle bara hit och hämta. Så alltså, det inte så. Varför har du frysa där inne? Ja, men det är ju min son, han fiskar. Fiskar han? Fiskar, ja. Fiskade kanske det har blivit nu då? Nej, men han köpte på sig lite frysar och förvarade agnet. Grejer i. Aha. Så han frös in maskar då kan man säga. Ja, allt vad fick vi köpte ett, hon hade ett stort plastbord, alltså jag menar stort med iläggsskiva som vi kan behöva också som man kan ställa ner på gräsmattan eller någonting. Men du får hämta bilen igen, det var ju bra. Jag la på 2 kronor där, men 2 kronor så kan man, det är ju inget att gnälla för. Så att jag kunde köra in med en gång istället så jag släppt hämta bilen i alla fall. Men gör vi det så slänger vi in det så får de ha det i sitt huvud. Och sen så blir det nog bra. Det var inte på mig någon tuta. Jag vet inte vad det är som händer.
Men vi hämtar bordet. Ja, nu har vi fått problem med bakhjulet på den här igen. Det luktar broms. Eller ja, där. Och fälgen är varm. Så. Alltså, mitt råd i det här fallet är... Man får följa sin gyllene regel. Köp inga franska bilar. Köp inga italienska bilar. Köp inga engelska bilar, Mats. Det är lite tröttsamt. Men nu ska vi gå in på Kungsmässan en sväng. Amen. Oh, nu har jag lagt ner nycklarna i väskan. Jag visste väl att den var uppe för en ny. Kungsmässan är flera skor och kafé. Innerstan är kafé och frisörer. Så det finns inte mycket att välja på. Någon sportaffär också. Men nu när Siba har försvunnit här från Kungsmässan så finns det ju ingenting att titta på här längre överhuvudtaget nästan för oss män. Som är teknikintresserade. Möjligtvis. Nej. Det är just det typiska kvinnosyndromet att man går runt i flera affärer. Går in i en affär så går man till nästa affär och så går man till nästa affär och letar efter en specifik produkt. Sen går man vidare och sen så när man väl kommer till sista affären så går man ut i den och så köper man det som man hittar i den första affären. Istället för att köpa det med en gång. Det tar så mycket längre tid på det sättet. Dessa. Dessa ser ganska snygga ut. Jag kan ta 500. Det ser stor ut. Men det finns 39 till 45. Det var väl 38 på den. Gick in på Macforum här på Kungsmässan och kollade. Och en sån åter jag tittade på Elgiganten och Netonet. 18,9 kostar ju 21,9. Tror du de skulle specialisera sig på det och vara billigare, men nej. Men i sig så vill jag inte köpa någon nu, för jag har ju en ny skärm, så eller, nu är vi inne i sportaffär igen. Det är bara fotboll i huvudet för de här personerna. Och skor. Och kläder. Emma! Jaha. Men nu åker vi hem. För det var bra med Kungsbacka för idag. Så hem, laga mat. Och sen ska vi till Gekos också. Jag vill bara lika tyvärr. Va? Vad ska vi göra nu då? Hämta godis. Ska vi hämta godis? Okej, okay, då gör vi det. Ja, vi ska ta... Jag gör själv. Ska du ta själv? Nej, pappa får nog hjälpa dig. Vad är det för något? Jag tar spaden. Det var något som låg där, jag vet inte vad det var. Du tar spaden, ja. Här är det öppet, ja. Ska jag plocka åt dig? Ja. Ja, där är det. Vad ska jag ta? Här har du. Men sen borde du inte ta med. Vi ska göra mat först. Jag ska ta ut lite pengar med Jonas bara. Kom. Ja. Fort och bara få ut massa pengar ur väggen. Ja. Ja, det är bra. Man behöver inte ha några pengar, man bara ta ut det här. Ja. Kommer det bil? Jag
Jaha, tappade du byxorna också? Ja. Ja. Då hoppa in i bilen, ska jag åka hem och göra mat. Nej. Nej, det har inte brunnit upp, Jonis. Men Trixie, det är vi, herregud. Hon är så dum den hunden. Jag vet inte, hon behöver glasögon Trixie, tror jag, Jonis, eller hur? Nej, Trixie inne. Vi ska gå in nu. Okej. Ja. Ja, ska pappa ta godiset då? Nej, pappa får ta det, tror jag. Nej. Det är helt klart i det här huset att alla tar för givet att jag gör mat när jag kommer hem. För det är ingen som kommer in och frågar om de kan hjälpa till eller någonting. Alla bara springer iväg och gör sina små grejer. Men det är klart, jag är en mästare på att göra köttfärssås, tycker jag. Det blir det oftast kost, för jag blandar i lite extra. Det gör inte alla andra, så det brukar bli bra. Ja, jag åkte inte med till Gekås, utan frugan och Klara och Emma stack själva. Så nu ringde de för en stundsa och sa att de kom dit, och så var det stängt. Ja, klockan är ju 7:15, så att... Men de har fått för sig att det stängde 8 idag, för att de hade kollat fel lite, eller ja. Så att de är på väg hem igen. Onödig körning, men så blir det ibland. Inget gör åt. Så att ja. Det är sånt som händer. Jag sitter bara och vilar mig här nu efter jag kom hem här och vill laga middag och grejer. Så att jag tar det lugnt och ser på Breaking Bad på Netflix lite grann. Och vilar mig. Ta lite cola. Behöver ladda batterierna lite. Jo, så är det. Så, då var denna dagen slut. Det är inte så värst spännande idag heller, men man gör vad man kan. Liksom. Som sagt, jag skulle åka med till Gekås, men jag kände att jag hade annat att göra. Så jag fortsatte pilla med den där stora stabilisatorn som jag fick till den här Canon E70D. Och fick äntligen ordning på den. Problemet är att du kan inte använda den där jättemuff-mikrofonen jag har på, men du kan dock använda den så du får den här silkeslena videofilmen, inte den här. Utan det är lite så här man ser när man går, men annars inte det där skakiga, så eller ja. Men den är ju lite big att ta med sig, så jag har ju mindre för GoPro och såna grejer. Kan använda dem istället i så fall, men det är lite jobbigt att använda typ 3-4 kameror på en dag, för att du ska ha 3-4 minneskort som du ska tömma sen och lägga in i rätt ordning. Och det är inte alltid det här nya. Alltså iMovie lägger dem, om du har kort och laddar in och laddar ner dem och lägger upp i en film, och sen tar du ett annat ut i kortet och lägger in ett annat, så laddar de in dem efter dem, även om du inte har tagit alla klipp från den föregående. Och det är ganska bra, men det gör inte Final Cut Pro som det här, så det är lite rörigare, men det funkar. Det blir lite bättre effekter i alla fall, så. Jag försöker fortfarande lära mig det lite mer, vi får se hur det funkar. Men jag säger tack för idag, vi syns imorgon igen, ny vlogg. Häng med, och varje sekund är chans att ändra allt. Var snälla mot varandra, ät inte för mycket godis. Och tänk på, 3 dagar så är det skolavslutning. Härligt. Hejdå!